Är du trött på att grannen inte lämnar tillbaks borrmaskinen? Nu har Black & Decker lösningen. Nu blir verktygen hemma smarta. Med hjälp av en app så kan du nu lokalisera var dina verktyg är någonstans. Och om det är så att grannen vägrar lämna tillbaka verktyget så kan du också låsa verktyget så att det inte går att använda längre. Det här kan ju vara bra också rent säkerhetsmässigt om du har barn hemma och du vill att inte deras maskinerna helt enkelt ska fungera när de är i närheten. Dessutom så funkar nu ett batteri till hela 20 stycken maskiner i den här serien. Och det här kommer till sommaren i Sverige. Så äntligen så får man ha sina maskiner i fred.